God morgon. God morgon. Klockan är 28, vi är lite sena idag. Jag har ändå varit uppe sen 5 och suttit och planerat mina lektioner. Stora påsar runt ögonen, så jag tror jag är rätt trött faktiskt. Hur känner du dig idag? Jag är mest trött. Ja. Ja. Idag har jag med lektioner. Vad har jag? 4 engelska lektioner, 1 SO. Och sen är det arbetslag i eftermiddag. Och sen är det ett presidiemöte ikväll. Så det är en lång dag idag också. Hej allesammans. Det blev en stressig eftermiddag. Blev lite galet idag. Här sitter min dotter. Vad gör du? Och här är min dotters kompisar. Vad gör ni? Hej, hej. Hej. Vad gör ni för något? Vi spelar. Vad spelar ni? Star Stable. Star Stable. Mm-hmm. Okej, okay, vad roligt då. Klockan är 7 och vi sitter och slappar i soffan. Jag och min tös. Nej, jag tror det var en son. Ja, onsdagen den 17 och idag blev inte riktigt som det var tänkt. Ja, så tanken igår var ju att jag skulle ha en liten kompis här om ni undrar. Hej, hej. Det här är min katt, Loppan. Ja, tanken igår var ju att jag skulle ha planerat mina lektioner. Och som sagt, för mig är det jätteviktigt i allt jag gör att jag är förberedd. Men jag var supertrött igår. Jag tror jag somnade långt innan Linnea. Och det gjorde att jag fick upp klockan 5 i morse. Och planera de, har jag haft idag, de 5 lektioner. Och det är ganska skönt att ha det gjort. För det gör sen att när jag hade först en lektion mellan 8 och 9. Och sen en lektion 10 över 9 till 10 över 10. Och sen en lektion 20 över 10 till 11. Och sen 11 till 12. Och då hinner man liksom inte mer än att bara, ja, antingen gå från ett klassrum till ett annat eller att, ja, bara byta uppgifter eller, ja, vad man nu har planerat. Och sen är jag dubbel lunchvakt på onsdagar. Så då är jag nästan en timme i matsalen. Och sen skulle jag förbereda dagordningen eftersom jag är arbetslagsledare. För eftermiddagen. Och sen var det lektion. SO då. Och sen arbetslagsmöte. Och 4:45. Så var det slut. Och jag begav mig och hämtade Linnea. Och ner i stallet. Och när jag var. Ja. Där eller på väg därifrån. Så kom jag ju på att. Det där mötet som jag trodde började klockan 6 kanske började lite tidigare. Och när jag kollade så gjorde det. Så det blev lite, ja, så kaos. Men jag var på det mötet också och sen kom jag hem, fixat mat till Linnea. Och nu så chillar jag. Jag har morgondagens lektioner under kontroll. Då jobbar jag från 7:30 till 11:30. Och därefter kommer hovslagaren. Och sen ska jag ner till kommunhuset och lyssna på revisionen som har beställt en granskning av grundskolorna i Bromölla kommun. Så jag vill lyssna och höra på de resultaten. Och på kvällen sen så hade jag ett nytt möte.
Så denna veckan är det många möten.